24, 25 bestämmer utanräknare, så har vi a där. Log av 100, det är samma sak som log av 10 upphöjt till 2. Och den logen ser så här, att vi har 2 log av 10, och det vet vi, log av 10 är exakt samma som 1. Hur vet vi det? Därför att 10 upphöjt till 1 är lika med 10. Eller 10 upphöjt till 1 är lika med 10 till vart om. Om och endast om, det här är vårt i. Det är vårt i där. Vi har, det är vårt x där, så har vi x är lika med, det ska vara inte x, 1 är lika med log av 10. Alltså y är vårt i. Så log av 10 är lika med 1. Så det är därför att jag säger att det är 1. Då har vi 2. D. Log av 10 upphöjt till 3. Då har vi exakt samma regel. Så har vi 3 log av 10. Den här är 1. Så har vi 3. C. Vad är C? Ln av e upphöjt till 3. Här är samma regel, så 3 ln av e. Den här är 1. Så har vi 3. Varför det? Därför att e är lika med e upphöjt till 1. De är exakt lika. Om och endast om 1 är lika med ln av e. Alltså den här e där är y. Och den där är x som vi har där. Så det är därför att ln av e är 1. Då har vi det. Har vi det? Det finns det. Ln av e upphöjt till 1,5. Och då har vi 1,5 ln av e. Och det här är 1, så har vi 1,5.